Jag vet inte om jag ska säga tyvärr, men mitt tryne kommer ju synas i tv framöver. För de som inte vill får väl stänga av tvn då. Jag får väldigt mycket kärlek från mina fans också. Jag får väldigt mycket faktiskt. Folk som aldrig har rört sig, som helt plötsligt har satt igång och prövat de här knäböjerna. Tänk om jag kan få igång hela Sverige. Ja, eller hur? Det är bra. Ja, men kan du avslöja någonting? Kan vi se dig snart på någonting? Höra dig snart på någonting? Ja. Om 2 veckor så kommer ni få höra mig. Och jag kommer inte säga mer än så. Men runt midsommar så händer det någonting. Men bokstavligen hör mig kommer ni få göra runt midsommar. Jag själv tycker att det är skitkul. Också en liten dröm jag har haft. Sådär. Men det är ju ändå med min fina karaktär då. Det är ju med min humor och med det som har hänt. Men ja.